I april är det dags för Socialdemokraternas partikongress i Göteborg. Men redan nu är några punkter på dagordningen fastspikade. Under fredagen avslöjade Stefan Löfven bland annat att Socialdemokraterna vill se en skärpning av kriminalpolitiken. Fler poliser och hårdare straff är att vänta om man ska tro på statsministern. Precis som näringsministern Mikael Damberg skrev på DN Debatt förra veckan berättade Stefan Löfven också att de så kallade enkla jobben inte ska gå till arbetskraftsinvandrare. Löfven menar att det är orimligt att vi har arbetskraftsinvandring för städare och diskare. Sedan tidigare har inrikesminister Anders Ygeman bekräftat att en av de frågor som kommer att behandlas på kongressen är tigerifrågan, där partiledningen bland annat planerar att få bort tiggeriet från kollektivtrafiken.